I den här genomgången ska vi göra uppgiften bestäm medelvärdet för ett normalfördelat material om. I A-uppgiften har vi då att standardavvikelsen är 12. Förkortade S är 12 och 95% av värdena ligger mellan 100 till då 148. Och då så tar vi upp vårt formelblad och där har vi normalfördelningskurvan som vi nu ska utnyttja och titta på. Och då vill vi ha 95 här nu. Och 95, hur får vi det? Jo, det får vi 34,1 plus 34,1. Då får vi 68,2. Så då är vi inte riktigt på 95 än. Men om vi tar den plus den också, alltså alla de här i mitten här. Så om vi tar den och den och den och den, då kommer vi få 95%. Och 13, man adderar ihop dem och då får ni 95,4. Och då så vet vi att vi minsta ska ju vara här, då är det 100 och i här ska det vara 148. Och för att hitta då medelvärdet här nu, förlåt, det ska inte vara 100 där. Nu skrev jag lite fel. Vi ska ha 13,6 har vi med också. 100 har vi vid den. Och bort hit där har vi 148. Och vi är intresserade av att hitta medelvärdet där. Och då så får vi ju medelvärdet genom att ta 148 plus 100. Och det måste vi dividera med 2 eftersom det är två värden vi har. 248 dividerat med 2 och detta är lika med 124. I B-uppgiften då så får vi i uppgiften får vi att värdet en standardavvikelse över medelvärdet är 62. Så över medelvärdet är 62 och värdet en standardavvikelse under medelvärdet är 28. Det vill säga då så måste vi hitta medelvärdet däremellan och då gör vi det genom att ta just 62, ska vi titta, medelvärdet får vi genom att ta, om vi har då i detta fallet så har vi 62 här och så har vi 28 där. Och om vi ska räkna ut medelvärdet i det här fallet, det är i mitten där, då måste vi ta 62 plus 28 dividerat med 2 och detta får vi till 45. Och i C-uppgiften då så får vi uppgiften. Standardavvikelsen är 5 och 84% av värdena är mindre än 74. Mindre än 74 och då så kan vi ta och titta på, måste vi få 84 och då så får vi det genom att ta 2,3 där, den plus den 13,6 plus 34,1. Plus 34,1. Det är ungefär 84%. Och så ska vi titta på mindre än 74. Och då så får vi att 74 ligger en standardavvikelse till höger om medelvärdet nu. Det vill säga standardavvikelsen är 5. Så då kommer vi ju få 74 plus 5. Och så måste vi ha medelvärdet där, det vill säga då måste vi ju faktiskt ta dem minus varandra. Så då kommer vi få att vi får 74 minus 5 för att gå åt vänster och då kommer vi få 69. Det vill säga då kommer medelvärdet att vara lika med 69, så då ska det stå 69 där i mitten istället.